Så, här är förberedelserna för fullt igång. Kommer nästa kamera. Ja, det var jättebra. Och så kan du då ta en gurkbit så här som du då sätter på. Är det gott? Nej, tungan var ju upp och ner. Kan man inte ställa det på? En kaffekoppa och sånt. Har ni här? Kaffekoppa och sånt. Vi har pappergrejer. Pappermuggar. Ja, vad fint. Är du bekväm? Kämpefint, säger Andreas. Kanonflink. Ja, jävlar. Vad händer här då? Det sista fixen. Ja, final touch. Här är det full rulle. Oj. Ja, fint. Ja, Pernina, vad är det? Bytte du det, Ponta? Ska vi göra det med maten igen nu? Ponta, du kolla här. Jag är ett så här. Andrea, jag behöver låna dina skor. Matpaus. Ja, mitt i allt. Vi var hungriga och nakna. Molly med, sover hon? Ja, alldeles strax. Ja, nu benen rätt ut. Oh,
kontraster i livet. Igår var det dop och idag så ska vi på programridning med Bokea. Men hon har dratt loss två söm i skon här, så att jag ska vända på kameran så ska vi se. Andreas här får agera hovslagare och se om han kan få dit två nya söm. Ser stabilt ut. Som tur var så sitter skon kvar, men det sitter bara en söm kvar då på ena sidan. Men så vi sätter bara i två söm i de gamla sömhålen. Så att inte hon ska tappa den nu när vi rider. Så. Men så idag är det programridning, så ni får följa med på det. Nu är klockan 38. Klockan är 38. Ja, men det är bra för du vet ju hur du hanterar det nu. Korta tyglarna. Den var bra. Jag tycker du ska avsluta med en lite mer kontrollerad sen eftersom att det kändes som att den var precis att du klarade det. Hon satt sig jättefint där. Och så innerskänkel. Hon är jättefin. Ja, hon är lite starkare i detta varvet nu. Så korta innertygen. Och så lämna sadeln. Så drivning med båda benen framåt. Jättefin klapp. Jättefin. Stanna gärna här nere. Hon är jättefin. Börjar bra. Välkommen!
nu är vi tillbaka i stallet igen. Programridningen gick jättebra. Alltså jag hade en jättebra känsla. Däremot så hade jag 2 större missar som var väldigt tråkiga. Men det var väldigt bra genrep inför laget sen. Ja. Så 65% fick vi i Sankt Georg. Och jag som står här bakom kameran nu. Ja. Jag kunde inte filma så mycket från programridningen. För jag filmade med telefonen samtidigt. Jag har lite problem med att göra 2 saker samtidigt. Så att, det blir inte jättemycket film från själva ridningen. Men hoppas ni tyckte det var kul att följa med ändå. Ja, så syns vi snart igen.